Jaha, Rickard, då sitter vi här ute i ett betfält nere på Svenstorps. Det är sått den 23 mars, sorten är Capriana. Och det här fältet blev ju behandlat med Centrum här i natt, natten som gick. Tittar vi här på betarna nu så kan vi säga att de är ju på väg upp här igenom. De har inte kommit upp än, där är någon centimeter kvar. Men kroningen har, de har grott och de har börjat växa uppåt. Och här är ju gott om fukta i fältet som det ser ut. Och det har kommit mycket nederbörd sista veckan här. Och det var egentligen första chansen att komma ut här med Centrum, Rickard. Ja, och det gäller att träffa den här tidpunkten. Det är ju liksom innan uppgång som man har ett bra läge. Och man skapar sig ett extra lugn i den övriga ogräsbekämpningen därefter. Så det var ju ett väldigt vältajmat körande här i natt. Det är 2:30 någonstans eller vad det var. Så det var en under fina betingelser med bra markfukt och på alla sätt och vis en god åtgärd, tror jag. Ja, och jag har inte hittat några betor som är uppe än, och det är lite det som är grejen här med den här tidiga behandlingen. Betorna ska inte ha kommit upp, utan vad är det man säger, Rickard? Ja, alltså det finns ju någon sån här 3 dagar innan uppkomst, men i princip så kan man ju säga att har inte betarna kommit upp så är det ju en begränsad risk med det. Så kolla fältet noga och se så att det inte är några liksom, betydande mängder uppe, och så kan man köra efter det. Så länge man inte får en bladkontakt, direkt bladkontakt, så är det antagligen en ganska liten risk. Och som prognosen nu ser ut också, så är det ju uppehållsväder här framöver, och då kommer ju så att säga betorna hinna ganska långt innan de får ytterligare en skjuts ner av nedsköljning av Centrum på rött. Och dosmässigt så blir det här kört no lane. Om jag ska säga någonting om doser, Rickard, så lätt jordar. Ja, alltså man börjar hålla sig kanske någonstans som man, på de extremlätta jordarna kanske man måste ner mot 0,05, men i normalfallet någonstans mellan 0,08 och upp mot 1,2, men i flertalet fall så räcker ju 0,1 gott liksom. Ja. Så det kan ju vara en standarddos att utgå från på lerjordsinslag, i alla fall 0,1, och sen så får man dra ner lite om man har lättare partier eller lättare fält helt enkelt. Och sen är det ju nästa insats, det kan ju vara att man fyller på dels den ordinarie ogräsbekämpningen med vanliga gottisbetanol tramat såklart, men sen också att man kan behöva komma tillbaks med Centrum efter uppkomst också för att säkra effekten på åkerbindar till exempel och trampört och de här arterna som Centrum är bra på. Ja. Och det kan man ju utvärdera när man kommer framåt andra ordinarie körningen och värdera om man tycker att man har behov av att fylla på med mer. Ja. Men här har man i alla fall lagt en bra grund nu. Ja, så det känns bra.